Ärende 208, trafikplan för Nynäshamns kommun. Ja, trafikplanen hänger ju ihop med översiktsplanen. Finns det något särskilt i trafikplanen som är värt att, som du säger, extra centralt, som kanske har förändrat sig gentemot de gamla planerna? Så det finns ju här också då tidigare idéer om trafiklösningar som nu skrivs in i den här planen, och de kopplas precis som du säger samman då i samband med att samhället förändras utifrån översiktsplanens innehåll, så ska det också hänga samman med en trafikplan. Mm. Och det är ju grunden för detta. Trafikplanen kan vara ungefär också som VA-planeringen till exempel, det, som vi har tagit tidigare. Verksamhetsplanen till VA-frågorna hänger också samman. Mm. Då har vi paragrafen 207, det handlar om trafikplan för Nynäshamns kommun. Daniel, varsågod. Här dokumentet är ju nästan lika viktigt som det dokument som vi precis har fastställt, översiktsplanen. Trafikplanen för Nynäshamns kommun är ett väldigt viktigt dokument som ska försöka ta ett samlat grepp om egentligen nationella, regionala men även kommunala mål och strategier för trafik och trafikplanering. Det som görs i dokumentet är att det görs en nuanalys, nulägesanalys för Nynäshamns kommun. Vi försöker titta framåt i tiden för att se hur kommer det kunna bli, hur ska det bli. Och vi gör också en omvärldsanalys. Det här är väldigt viktigt för kommunens utveckling. Det är väldigt bra att ha det här dokumentet när vi ska tillsammans med översiktsplanen till exempel göra nya exploateringar, ta fram detaljplaner. Det här kommer också hjälpa oss på många olika sätt i vår strävan att uppnå miljömålen som kommunen har fastslagit sedan tidigare. Och det ges också förslag i det här dokumentet på olika indikatorer som ska hjälpa oss att nå de här målen på sikt. I bästa fall så kommer det här också hjälpa oss med att skapa bra förutsättningar för att få ett hållbart och i bästa fall energismart resande inom och utom kommunen. Och därför så yrkar vi bifall till kommunstyrelsens förslag. Miljöpartiet tycker att den här trafikplanen är bra, skulle jag faktiskt vilja säga. Och jag tror till och med att den är, ja, men allvarligt Leif, jag tror faktiskt att den är bättre än vad du förstår. Det finns en fyrstegsprincip som i och för sig har funnits i sinnevärlden i några, ja, åtminstone ett decennium, men som man här tar fram och dammar av. Och det är en jättebra princip, alltså, som handlar om att man ska göra allt vad man kan för att i princip förhindra resor, att man ska effektivisera det som finns och så vidare. Och sen i sista hand ska man lägga ner en massa pengar på att bygga ny infrastruktur. Det tycker jag är jätteklyftigt. Så, bifall. Det gäller samma sak här som i översiktsplanen. Det är ju gång och cykelvägar lite hit och dit som man skulle vilja ha. Men det också finns ju en ekonomi bakom det hela. Men däremot att dra de här stora sträckorna över som vi har nu på... Ja, nu fick jag fram det här. Jag vet inte om det finns någon sidan givet. Jo, på sidan 35 i trafikplanen så kan man se då den här vägsträckningen som skulle gå ifrån Norvik då över Stora Vika och ut till Vagnhärad. Om man bara slår upp den sidan kan man konstatera att sväljer man också den södra Törns trafik också utan att behöva gå omvägen över Södertälje som just nu. Så att ni ser över Himmelsfjärden och under Mörkö måste det gå och upp, dyker upp då vid Vagnhärad. Så att det är ju det man saknar, att de här stora dragen. Sen kommer vi alltid att peka på att bygga
en bit här och en bit där och en gångväg där och så vidare. Då. Men det är de här stora grejerna som ska mutas in nu om man ska få dem genomförda någon gång. Daniel, rita en liten streck över här så du har gjort det. Ja, det är bra. Då är vi överens om att det kommer så småningom då. Men jag vill också då, bortsett ifrån det så måste jag lämna en protokollsavteckning även här på den här punkten. För att visa att vi trots allt är framsynta. Vi noterar också där bifall vad kommunstyrelsen föreslår och vi tar emot ett särskilt yttrande. Ingen ytterligare talare är anmäld. Är vi då redo att gå till beslut? Och då föreligger inga andra yrkanden än vad kommunstyrelsen föreslår. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Ja. Svaret, ja.